if you don't want to see a middle-aged man whining and pit himself, then nearest, I don't know, 15-20 minutes, turn this video off immediately. But if you want to see him conquering a mountain marathon, finishing a mountain marathon, and visiting Sweden's highest waterfall, then stick around. This is how the organizer describes Idre Fjällmaraton, the reindeer trail 45k. Some are never satisfied with anything but the toughest challenges. But you, watch out! Nature will push you to your limits with 1,400 meters of elevation, 3 mountains, and a terrain from hell. It will be a journey you'll never forget. When you have conquered the gods above, Städjan, and you sprint down the final hill, that's when you feel unbeatable. Alright, but let's take it from the top. The training, the planning, and the moments of doubt. So training, yeah, that went great. I kicked things off by twisting my ankle in early May. Classic move. And of course, I totally nailed the rehab by ignoring half of it. Här låg jag och skrek och sa könsord och andra svordomar ett tag. Men nu, 3 veckor senare, så är vi på gång igen. Long runs? Not really. Eventually, I managed one longer session and felt like I'd been hit by a bus. By top it off, my old friend showed up again. Yep, my right hamstring. My right hamstring and glute have been in a toxic relationship since I don't know when. But now it's high time to head up to a rainy Idre. Some chicken nuggets for Juliano. Fina chicken nuggets. Här är våra mat. Gillar jag ut och reka lite grann. Det är ju ganska blött på sina ställen. Just här går det ju bra, men jag tänker när man kommer ut i skogen och det ser ut så här, då kommer det bli lite tufft. Här står vi och kollar vem som står här i sin fina multivan som har kommit att hälsa på. Heja, heja! Det är Kalle. Kommer ni ihåg? Han är från Åre, va? Nu kör vi igen. Nu kör vi. Tack allt nu då. Vad tror du? Säkert. GoPro är med. Fast det är ingen GoPro, en Osmo med fin DJI. Och det här ser ut som en cykel. Mot starten. I all upphetsning så glömde jag starta klockan. Så ligger någon kilometer efter. Ovanför första energistationen var det som musten gick ur den. Ja, det tog slut. Jag måste stanna och vila lite grann faktiskt. Det är väl typ 1 mil vi kommer. Ja. It ain't over. Jag drog Kalle förbi mig nyss. Ligger där framme i blått. Jag tar det lite lugnt här bak. This is my second year in a row running the Idre Mountain Marathon, and I've also done the Vemdalen and Åre Mountain Marathons before. Last year I took it really easy and it went great, so this time I figured I'd push myself a bit more and try to finish under 6 hours. But it hasn't exactly gotten off to a great start.
Känns lite bättre. Mår inte lika illa nu som vi laddat med vatten. Så nu är det uppför som gäller. Upp mot Nipfjället. Sen Städjan. Ja, det är fantastiskt. Sluta jag må illa också. Tusen tack. Hör dig själv. Det är Idre man ska vara. Halfway through the race, up on Nipfjället, we reached the second energy station, fully stocked with all sorts of goodies. But as you heard earlier, I was really struggling to eat anything, so up here I only managed a bit of salted cucumber and some water. My solid fueling plan? Yeah, that went out the window. The plan was to get 3 gels per hour, 1 with caffeine and 2 regular, mixed in with some sports drink and water. I was aiming for about 100 grams carbs per hour. That meant 18 gels plus a bit extra from the sports drink. So in total, with all the carbs, poles and the mandatory gear like extra clothes and first aid kit, my backpack weighs 2.75 kilos. And here's a little tip. Don't forget to trim and file your toenails before the race. Trust me, your feet will thank you later. Also, tape your nipples and apply some glide to your feet. Small things that make a huge difference out there. And while we're on the topic of preparation, here's the naprapat Thomas, who back in the day was the fastest guy in Hälsingland. Thomas, vad kallar de det där hålet för? Ja, det är hålet där farbröderna skriker. Så att det brukar vara så. Det vet jag, där skriker man. Och nu kommer du tillbaka när du har sprungit under 6 timmar. Yes, the 6-hour goal. Yeah, better get a move on. But honestly, right now I'm running on pure joy from seeing Städjan's beautiful peak popping up like a mountain-shaped energy gel. Nu ska vi upp på Städjan. Hej och hå. Ska vi runt här. Och så ner. Den här jäkeln inte leka med heller. Upp ska vi. Här kommer han. Tydligt mycket senare än man har tänkt sig. Julian har hittat nu. Så vi kan få en kort statusuppdatering. Nej, jag har många bortförklaringar. Många bortförklaringar. Stoppa. En timme senare. Ja. Klockan har ju tiden alla klockan här. Går lite grann. Jag måste jävla illa här. Jag har fått in med någon energi. Okej. Här börjar den sista backjäveln. Det blir en 3-4 kilometers stigning. Och sen någon kilometer nerför. Stavar. Fel igen. Det var den sista backen. Vi ska springa lite. Skog här igen också. Vi måste ha lite gos här på slutet. Nu börjar den sista stigningen. Man är inte lika stödig längre. Jävla svårt att få i sig energi. Efter den där så har vi en som är mycket längre. 6,5 timmar. Jag tar den på 6 timmar och ett slut 50 minuter. Nu har vi de sista backarna kvar. Nu är det bara 3-4 kilometer kvar. Lilla mån och trött. Hej bara och leva. Nu har vi sista. Får jag säga. Backjäveln en sista gång. Sista nerför.
Inte snyggt. Och liften är igång. Det är taskigt, det var ingen som sa någonting om det här. Sportsligt. But before we cross the finish line, I did promise at the beginning of this video that you get to see a bit more of Sweden's highest waterfall. Many runners doing the Idre mountain marathon take the opportunity to visit Njupeskär waterfall, located in Unfueled National Park, just 45 kilometers from Idre. The waterfall drops a total of 93 meters with 70 meters in a free fall, and it's truly a breathtaking sight. And just a 2-kilometer hike from the waterfall, you find the world's oldest tree, Old Tjikko, a clonal spruce that's been alive for over 9,500 years. Fitt i helvete! Jag ser ljuset. Yeah, that's it. I finished in 6:57, 1 hour slower than I had hoped. I placed 422 out of the 629 who finished. The winner, Ole Karlered, crossed the line at an impressive 3:13. Kalle placed 232nd and finished in 6:18. Anyway, I'm just thankful and really happy that I made it to the finish line at all. Before I leave you, I wanted to meet one older gentleman who actually did a bit better than me. Det här är Thomas. Han har inte bara sprungit. Hur tog du det hit egentligen? Ja, men vi tyckte att det passade att när vi ändå skulle hit upp, passa på att kunna cykla hit upp. Det är en bra idé. Och det är ju inte så långt. Det är ju bara 550 kilometer. Men det gick bra. Men det är inte det längsta ni har cyklat på väget. Nej, jag och en kompis till att vi cyklar ju även med Stockholm, med Mallis via Barcelona då, för ett par år sedan. Det var lite längre, på en månad så här. Det var lika roligt det. Det som är extra coolt med Thomas och de här gubbarna, det är att de tränar inte bara dricker gott vin och äter gott. Och Thomas käkar ju 18 glassar per dag ungefär. Typ. Slutar så det ska vara in en förebild. Får man fråga hur gammal du är då? Ja, jag fyller i år imorgon då. Och då fyller jag ju faktiskt 68. Ja, så där ska man se ut med 68. Ja då. Grattis Lars. Tackar. Thomas Hugosson ran the 18-kilometer race, came first in his age group 60 plus and finished 134th out of 885 overall. What an inspiration. That wraps it up. I didn't hit my sub 6 hour goal, but I made it. And honestly, I should probably just be proud of finishing a mountain marathon at all. One day, when everything goes according to plan, maybe I'll hit that sub 6. If you like this video, please consider subscribing and hitting the like button, and I'll be super happy if you drop me a comment below. Until next time, keep moving, stay grateful, and don't forget the nipple tape. Kom igen då! Släpp in mig då! Men du sa ju under 6 timmar. Men jag betalar ju! Kom igen då! Sopa.